Jaha, det är vår reporter för Solglimten som är då nere i Valje. Och det är den 23 september. Och vi ser här vilka fina färger. Det är ju då hösten som börjar komma mer och mer. Det är så fint. Och där till vänster så har vi såna här äkliga kastanjer. Och det där är då en ask. Ska det väl vara då? Jag tror jag inte så säkert. Vi kan ju tro på allt. Och sen har vi då Valjeviken neröver här med kosor. Där har de då haft... Tjurar tror jag att det är faktiskt. Ja, igår var det tjurar. Ja, det kanske är tjurar där. Mm. Här har de haft då Highlander tidigare. Och sen så har vi då den här gamla herrgårdsbyggnaden där. Det börjar bli fina höstfärger. Och snart är vi på väg söderöver. Om några dagar eller någonting sånt där. Ja, detta är då era solskensreporter för Solglimten i Valje. Hej då! Hej då!